Bumfaderella, bumfaderella, bumfaderella. Vi kan dansa bumfaderella, bumfaderella, hey. Abang None cancingnya babe. Bang Sebani lagi nyetir. Hari ini rencananya kita mau merayakan perayaan musim panas di Swedia. Jadi sekarang Poika ada di Falköping. Di belakang ada Po Ani sama suaminya. Sekarang Poika mau jemput Kol. Cuma Kol doang yang ikut. Gustav dia sama bapaknya nggak tahu kemana. Jadi sekarang kita mau jemput Kol di Falköping. Kita mau rayain Midsommar namanya. Nama Swedianya Midsommarafton. Ya, perayaan musim panas, pertengahan musim panas. Tapi sayangnya cuaca nggak mendukung, mendung 14 derajat. Jadi kita harus pakai jaket. Namanya doang perayaan musim panas, tapi mendingin. Gitu deh. Kalau di Swedia itu musim panasnya nggak benar-benar musim panas, kadang-kadang panas, kadang-kadang dingin. Terus apa namanya, nih kemarin bulan Mei itu sampai 30 derajat, aneh banget. Padahal masih bulan Mei loh. Terus bulan Juni turun lagi, dia sekitar 15, 20 bulan Juni. Nanti bulan Agustus dia naik lagi sampai 29, 28. September mulai dingin lagi. September, Oktober, November itu udah mulai musim gugur. Jadi daun-daun udah mulai kuning. So, sekarang kita udah mau nyampe, jemput Kol. Ikutin terus vlog Poika kali ini perayaan musim panas sama keluarga lagi. Masih dalam acara apa ya? Masih dalam acara lebaran kali ya. Kol mana? Ska jag ringa Kol härifrån eller? Om vi bjöd inte, vad heter det, fylla i fatten. Kita telepon Kol dulu ya. Ska vi direkt till Roger sen i ÖB eller ska vi vänta dem här, tror du? Jag vet inte, jag kan ringa Roger om du vill. Okej. Telepon Kol. Stopp, inte så nära. Du måste rätta till dörren också. Ja, Hej, vi är framme nu. är ni utanför? Ja, glöm inte jacka. Eller ett flis eller någonting sånt. Jag har en flis på mig. Okej, vi ses. Ja, vi ses. Hej. Hej. Där är det Karl. Hej Karl! Du kan ta... Ligger något på stolen där du får Ja, du kan ju flytta. Var ska jag lägga det? Bredvid dig. bredvid dig. Ja. Är det bara den? Ska det, är det inte kallt då? Nej, det var skönt. Ah, nu åker vi. Vi ska fira midsommar i Kinap. Kinnar. Inte Muselöj. Nej. Musse börjar klockan 3, det får sen få... Ja. Då så. Uhuy. Oj! Tangan dimasukin. Hej. Cool tante, jag är cool tante. Då kan jag slå ner och spela med. Fia jobbar. Fia jobba. Nanyain ka Fia. Saknar du Fia? Kolla, man kan sätta kaffe och lite fika. Ja, man kan fika. Och vi kan swisha till er, eller hur? Ja, det är jättebra. Vi har fixat. Ja. Dad. Ada yang jual kopi. Fika 30 kronor. Fika itu antara minum kopi dan teh. Hei. Fika Bon.
Men du, dricka eller kaffe? Kita lagi fika-fika. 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 Makan buah manggis. Mantep cuy. Ted lagi jalan-jalan sendiri. Ada bangsa benih. Orangnya makin banyak. Untuk datang duluan atau parkiran ya. Dua sama Fer som Linus. Oj, ja. Försöka lyssna på musiken. Men då ska de dansa. Om du ger pengarna så får du välja någon. Peng först. Kan du ta 4 stycken? Det var en. Ge den till pappas hand. Och så tar du en till. Och en till. Och så en till. Så många får du välja. Bara en. Det sista är viktigt. Ja. Så! Nu ska vi öppna. Då måste vi gå till tiden. Titta här. Titta. Får du den? Får du? Så, pappa. Vänta, vad är vinstlotterna? Spännande. Kramgoa favorit. Rulla, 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 rulla. Lundgrens Gräfsnäs. Nitlott! Det var otur. Ja. Ska du hjälpa till att öppna här? Ted, bryta. Ja. Ted kan hjälpa till. Oj. Lägga pappas. Oj. Andra sidan. Nej, den. Du får se. Får pappa hjälpa till. Kan du rulla upp den? Rulla. Det är spännande. Hari itu kok satu lotter. Jag vill inte ha gosir. Nej, du vill inte ha gosir. Eller vi kan kasta ringar sen i salaten. Rulla. Cider. Ja, rulla lite till. Hela vägen. Nej. Åh nej, det står nitlott på den också. Ska du öppna nästa? Linus mau coba lempar. Aduh, ini pantatnya si abang. Ya. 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 Gratis. Yeay.
otroligt älskling. Terbang Afik tuh. Gratis kos. Afik 3. Åh nej. Oh ja. Oj oj oj, han hänger. Han är stark. Ja. Han är jättestark. Han är jättestark. Ja. Vad duktigt du är. Ha? Nämen. Var ska du Ted? Inga så igen. Ted! Ted, försiktigt! Ted! Ted! Kom! Kom till honom så han inte stannar. Harkar du inte? Det går inte! Oj, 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 oj. Yeah! Mereka mau mulai dansa. Dansa musim panas. Nu verkar det som att alla kablar är på plats. Går vi runt kring en midsommarstång, tidigt en måndagsmorgon. Så gör vi när vi tvättar våra kläder, tvättar våra kläder, tvättar våra kläder. Så gör vi när vi tvättar våra kläder, tidigt en måndagsmorgon. Så gör vi när vi hänger våra kläder, tidigt en onsdagsmorgon. Så går vi runt kring en midsommarstång, midsommarstång, midsommarstång. Så går vi runt kring en midsommarstång, tidigt en morgon. Så gör vi när vi skurar våra golv, skurar våra golv, skurar våra golv. Så gör vi när vi skurar våra golv, tidigt en lördagsmorgon. Så går vi runt kring en midsommarstång, midsommarstång, midsommarstång. Så går vi runt kring en midsommarstång, tidigt en söndagsmorgon. Så gör vi när vi till kyrkan går, till kyrkan går, till kyrkan går. Så gör vi när vi till kyrkan går, tidigt en söndagsmorgon. Bra! Inte bara på... Fortsätta med. Vi kan spela fiol-i-o-li-o-lej. Vi kan spela bas, fiol och flöjt. Och vi kan dansa bom-faderella, bom-faderella, bom-faderella. Vi kan dansa bom-faderella, bom-faderella, hej. Vi kan spela. Om du vill, jag kan filma om du vill vara med. Nej, jag vill inte dansa. Vi kan spela bas, fiol och flöjt. Och vi kan dansa andra hållet, andra hållet, andra hållet. Vi kan dansa andra hållet med. Vi är musikanter, alltid Skaraborg. Vi är musikanter, alltid från Skaraborg. Vi kan spela fiol-i-o-li-o-lej. Vi kan spela bas, fiol och flöjt. Och vi
dansa bumfaderalla, bumfaderalla, bumfaderalla. Vi kan dansa bumfaderalla, bumfaderalla, nej. Grisar, vad tror ni om det? Det tar vi, va? Ja. Spargrisar är vi allihopa, allihopa, allihopa. Spargrisar är vi allihopa, allihopa. Jag med, och du med. Jag med, och du med. Vi ska se om det är några farsgrisar också. Så gummorna de små, ja vi ska ha roligt, det kan ni väl förstå. Åka karusell och äta karamell och fröjdas hela dagen ut i Nora. Vi ska ha roligt, sa gummorna de små. Ja, vi ska ha roligt, det kan ni väl förstå. Iya, sekarang kita udah ada di rumah. Poika lagi masak. Ciri khas pas lagi perayaan musim panas. Mau tahu masakannya apa aja? Yuk kita lihat yuk. Ini Poika lagi goreng sosis ayam. Ayam apa kalkun? Kalkun. Kalkun. Ini kalkun. Lihat tuh Bang Roger motong-motong udah kayak cumi. Cantik bener. Terus ini ada telur. Kita pakai bunga-bungaan cuy, cantik banget. Tuh. Ada benderanya Svenska Flaggan. Ini telur pakai mayones. Terus di atasnya itu kita pakaiin udang. Terus di atasnya itu kita pakai dill, daun dill ya. Terus ini macam-macam ikan mentah yang difermentasi kalau nggak salah. Ini ada macam-macam rasa juga. Ini namanya seal kalau di Swedia ya. Nama ikannya seal. Terus ini ada yummy saya Roger. Men det var ju fresh va? Som man fermenterar. Jag vet inte. Men det är matcha och det är sill. Det är matcha-sill. Aha, det är olika då. Ini namanya matcha, yang namanya seal. Tapi nggak tahu ini mentah apa matang. Kita tanya ya. Terus di sini Po Ani bikin bakso daging. Lihat tuh. Bakso daging bikin sendiri. Ini bakso Swedia ya, bukan bakso Indonesia. Terus di sini ada kentang rebus yang kulitnya nggak dibuka. Ini fresh kentang, jadi kulitnya nggak perlu dibuka dan ini enak banget. Ini dia daun dillnya, nih namanya dill ya. Ini kita taruh. Terus ini ada macam-macam buah. Terus Swedia, bendera Swedia. Tada, jadi. Ska vi gå härifrån nu då? Så hade jag tänkt. Det är inte alla som tycker om simsport och... Nej, men hon får tillägga lite grej. I Paris eller någonting. Så kan man gå in och titta på dem där. Så blir de förvarande på ett ganska bra sätt. Nackdelen är ju att andra kan ju se. Ya, ini porsinya Poika. Mantap. Bon appetit. Hälsa. Hej hej. Han hälsar inte. Så ska vi ta mat nu? Ja, Okej, ja. Jag påminner mig att jag måste skriva ett e-mail då till Uddeholm sen. Jag tror inte jag kommer ihåg det. Kommer du komma ihåg det? Vad? Allt han ska skriva till. Mm. Potatis.
Gadis. Bisa bahasa klinis. Ya, Po Ani bikin cake-nya. Ini dia. Cake apa nih, Po? Isinya, Po? Kiwi sama strawberry. Iya, dia bikin sendiri nih. Cantik banget, cuy. Tuh, nggak ketinggalan benderanya, ya. Ini blueberry ya? Ya. Ini blueberry pie. Ini bawa kita. Strawberry pie. Strawberry pie. Ini strawberry pie. Dimakannya pakai vanilla sauce cream. Nih. God, enak. Ya. Mantap. Ngumpet dulu. The next day. Ted köra sin bil. Kan inte Roger prova? Jo, det är Roger. Jag ska inte slösa på batteri. Varsågod Roger. Ya. Oi. Wih, ada mainan baru. Wow, cool. Ihu. Så är det, man spelar racerbil. 10 menit habis baterainya.